Carl Nilsson föddes i torpet Dalshult 1865. 1906 bosatte han sig i Linnegrund, Karlstorp, där han hade affär och smidesverkstad. Efter några år flyttade han sin verksamhet till Emmarp innan han slog sig ner i Lönneberga där han också drev smidesverkstad. 1922 flyttade han hit till Mariannelund och här stannade han i många år. Han blev änkeman 1937 då hustrun Josefina mina dog i inflammation. Carl Nilsson var en uppskattad hembygdsskildrare. 1944 tilldelades han en medalj av Nordiska museet och 1950 fick han motta Jönköpings läns hembygdsförbunds förtjänstmedalj i silver. När Carl Nilsson dog 94 år gammal efterlämnade han en syster och två döttrar.